Det finanspolitiska ramverket som bland annat bestämmer hur mycket den offentliga sektorn får lov att låna har återigen kommit upp till debatt. Kanske inte så konstigt med tanke på att ramverket har sin grund i 90-talet och att den senaste översynen av ramverket var 2016. Så det finns all anledning till att diskutera ramverket och hur det är utformat. Tyvärr så präglas den här debatten ofta av en del felaktigheter. Ett sådant fel är att man hävdar att de offentliga investeringarna har blivit för låga. Det är om ramverket av någon anledning har gjort att staten har hållit igen på mycket när man har satsat på järnvägar, vägar och elnätet till exempel. Men tittar man på data så ser vi att Sverige är det land i Europa som har de högsta offentliga investeringarna. Vi är också det land i Europa som har ökat de offentliga investeringarna mest av alla länder. Man kan också säga att de länder som har lånat väldigt mycket pengar. De har sen behövt strama åt sina offentliga finanser och de har skurit just i investeringarna. Så ramverket har inte hållit tillbaka på investeringarna, utan snarare varit en förutsättning för att vi ska ha stabilitet och genom den stabiliteten också ha råd att göra stora investeringar. Nu är det säkert många som undrar varför har vi då en debatt kring dålig järnväg, vägar och elnät? Men det beror inte på ramverket utan på andra saker. En sak som man kan diskutera det är hur den offentliga sektorn har prioriterat. Har vi fått för mycket nya kommunhus, sporthallar och för lite investeringar i järnvägar och vägar? Det finns tecken på att det är så. Man kan också diskutera hur det ser ut med offentlig upphandling, projektstyrning av de här stora offentliga infrastruktursatsningarna. Alldeles för många drar över både tidsramar och budgetar. Så här kan det finnas saker att göra för att se till att man håller på budgeten och inte slösar med skattemedel. Vi kan också säga att den svenska byggsektorn är ganska ineffektiv och att det kostar väldigt mycket pengar att göra investeringar i Sverige. Så här finns också saker man kan behöva göra för att vi ska få mer valuta för våra pengar. När Det var den socialdemokratiska socialministern på 30-talet, Gustav Möller, som sa att om man slösar med skattemedel så är det samma sak som att stjäla från de fattiga. Om vi lånar för att slösa med skattemedel, då tar vi inte bara från de fattiga, då tar vi också från framtida så det är inte ramverket här som vi ska diskutera om vi vill ha mer eller bättre investeringar, utan det är de här svåra frågorna. Hur får vi bättre prioritering i den offentliga sektorn? Hur får vi bättre projektstyrning och vad kan vi göra så vi får mer valuta för våra investerade pengar?